Hallå allihopa, dags för föreläsning igen, hoppas ni hör mig. Kan någon bekräfta på chatten här bara så kör vi igång alldeles strax. Tack så mycket. Idag så kommer vi att prata om tidsdiskreta system. Så att vi har ju pratat om tidskontinuerliga analoga system nu i de första fyra föreläsningarna, först och främst i alla fall. Så att idag så blir det tidsdiskreta system och huvudtransformen som vi använder för tidsdiskreta system är Z-transformen. Så lite repetition om det. Sen kommer vi prata om IR-filter och fil-filter. Vad det betyder kommer att bli klart alldeles strax. Och så kommer vi göra konstruktion av IR-filter med hjälp av någonting som kallas för bilinjär transform. Och så avslutar vi genom att prata om någonting som är väldigt specifikt för filfilter, nämligen att vi kan bygga praktiska filter som har nollfas och linjär fas. Och vad det betyder kommer också bli klart alldeles strax. Vi har ju lite deadlines i kursen som ni känner till. Labbförberedelserna ska ju in den 11 maj, så nu börjar det snart närma sig. Inte så där supermånga dagar kvar med tanke på helger och sånt där. Det är klart man kan alltid jobba på helger. Men det finns ingenting som hindrar er från att lämna in innan den 11 maj. Det är ungefär det jag vill säga. Vi har när det gäller demolabben lite tekniska problem för tillfället som vi försöker lösa. Så att jag är ledsen för att den inte finns online redan. Jag hoppas att det här kommer att lösa sig under veckan. Men som sagt, så fort den blir tillgänglig så kommer jag förstås berätta det för er via Canvas. Ja, repetition. Sist vi sågs så pratade vi om impulsvar för filter. Och det är helt enkelt utsignalen när insignalen är en impuls. Och när det gäller analoga filter så är den impulsen då Diracs deltapuls. Sen pratade vi om stegsvar och stegsvaret är helt enkelt utsignalen. När insignalen är en stegfunktion som går från 0 till 1 vid tiden t lika med 0. Och de här två sakerna är av stort intresse att studera helt enkelt. Stegsvaret är någonting som vi kan praktiskt mäta upp relativt effektivt i labbet. Medan impulsvaret är lite svårare att komma åt. Så den får vi ta genom indirekta metoder. En tidsdiskret signal är en signal som vars tidsvariabel är diskret. Ofta så antar vi att det är en heltalsvariabel. Och den kan bildas genom att sampla en tidskontinuerlig signal. Den kan också vara diskret redan från början. Den är helt enkelt skapad. Diskreten har aldrig varit kontinuerlig. Men om vi samplar en tidskontinuerlig signal, en sinus till exempel, så bildar det också en sinus och den sinusen, den tidsdiskreta sinusen, har en viss frekvens som är relaterad till frekvensen för den kontinuerliga sinusen. Så vi använder lilla omega för att beteckna analog eller vanlig frekvens och stora omega för att beteckna diskret frekvens eller normerad frekvens. Och med diskret frekvens betyder det inte att omega 0, stora omega 0 eller stora omega i det generella fallet är en diskret variabel, utan det är det frekvensbegreppet vi använder för tidsdiskreta signaler. I själva verket är stora omega 0 en kontinuerlig variabel, precis som lilla omega 0. Men hur som helst, när vi då samplar den här sinusen med en viss sampeltakt upp, nu försvann den en sekund här. När vi samplar varje 10 sekunder så blir den tidsdiskreta sinusen har en frekvens stora omega 0 som är lilla omega 0 gånger tiden mellan två sampel TS. Och det är en relation som är viktig att komma ihåg. Sen när vi samplar så finns det något som kallas för vikningsdistorsion. Och det är något som uppstår om omega 0, frekvensinnehållet i den signalen som vi samplar, och om signalen som vi samplar här är en sinus så är högsta frekvensinnehållet i den helt enkelt vid frekvensen omega 0. Om beloppet utav omega 0 är större än pi genom TS som är samplingsfrekvensen i radianer per sekund delat med 2,
då uppstår vikningsdistorsion, vilket gör att frekvensen för den tidsdiskreta signalen ligger utanför intervallet minus pi till pi, och det ställer till problem typiskt sett. Ibland så är det inga problem, men om man vill undvika den här vikningsdistorsionen så måste samplingsfrekvens vara minst dubbla bandbredden. Så det är någonting som kan vara bra att komma ihåg. Okej, sampling då. Vi tog den här bilden lite snabbt förra gången, så jag går igenom den igen. Så återigen, om vi har en signal X, en tidskontinuerlig signal X som samplas med samplingsfrekvens FS, där FS är 1 genom TS, då skapar vi en tidsdiskret signal. Och den signalen betecknar vi som X, och fyrkantsparenteser för att indikera att det är en tidsdiskret signal, så att argumentet till här ska vara en heltalsvariabel. Så lilla n här är ett heltal. Och X vid sampel n är helt enkelt amplituden hos den tidskontinuerliga signalen samplad vid tiden n gånger stora ts. Okej, samplingsfrekvensen kan vi skriva som en vinkelfrekvens. Så här fs här är i hertz. Det är 1 genom ts, och ts är i sekunder. Så fs här är i hertz. Men om vi skriver den i radianer per sekund så tar vi fs som multiplicerar med 2 pi. Det var ju inte rocket science kanske, men så kan man göra. Så omega s kan skrivas som 2 pi genom ts om vi vill det. Okej, vi säger att en signal x är strikt bandbegränsad till w radianer per sekund om det finns någon funktion x utav j omega som är 0 då omega är större än w. Så vi hittar någon funktion x som är 0 då omega är större än w, och w var ju bandbegränsnings eller gränsen till bandbegränsningen. Okej. Om vi nu har den här funktionen x, så kan vi stora x, så kan vi bilda lilla x från stora x genom en invers Fourier transform. Så vi tar stora x som är 0 för alla omega större än w, och så gör vi en invers Fourier transform på den, och då får vi en signal x. Det här är en tidssignal, och den tidssignalen säger vi då är strikt bandbegränsad. Definitionen på invers Fourier transform är helt enkelt den här integralen i det generella fallet, där vi integrerar från minus oändligheten till oändligheten med avseende på omega. Men i och med att x är 0 för stora delar av det här intervallet, så räcker det med att vi integrerar från minus w till w. Så vi integrerar stora x från minus w till w, och då får vi helt enkelt vår tidssignal x utav t som resultatet utav den inversa Fourier-transformen. Okej, samplingsteoremet säger att om x är sampel utav en tidskontinuerlig signal x. Det är lite jobbigt när det är både x och x här, men vi ser ju på fyrkantsparentesen att det här är den diskreta signalen, och på att det är runda parenteser här att det här är den tidskontinuerliga signalen. Okej, om x utav n är sampel utav den tidskontinuerliga signalen x, vi tar sampel varje stora t sekunder, och två villkor uppfyllda, nämligen att x utav t är strikt bandbegränsad och att bandbegränsad till w radianer per sekund, och att samplingsfrekvensen är större än dubbla bandbredden, så omega s ska vara större än 2w. Då kan vi forma x, den tidskontinuerliga signalen x, kan vi få återskapa från den tidsdiskreta signalen x utav n, genom att multiplicera varje sampel x utav n med en sink. Den sink är definierad på följande sätt, en sin x över x i princip, som vi flyttar och centrerar kring, oops, det där var inte riktigt det jag ville göra, där vi flyttar, centrerar de här sinkpulserna kring sampeltidpunkten som hör till det nth samplet. Okej, så det här, den konstruktionsformen kan vi utföra,
Och det här bildar en tidssignal. Och den tidssignalen råkar vara lika med den signalen som vi hade bildat, som vi hade samplat helt enkelt. Och det här är samplingsteoremet, otroligt användbart i många sammanhang. Förhoppningsvis var det här lite repetition. Men om det inte är det, så läs gärna på det här. Det finns både i kursboken och på nätet om hur sampleteoremet fungerar. Okej, okay, så vi går nu vidare. Ska försöka bli av med den där pricken här. Jag gör så här då, så. Och sen så gör vi så här, så. Så kom pricken tillbaks. Då gör vi så där. Så gör vi så där, och så har vi pricken försvunnen. Ja, okej. Okay. Tidsdiskreta signaler och system. Så återigen, vårt beteckningssätt är sådan att när vi har fyrkantsparenteser så är x en tidsdiskret signal. Det vill säga att det är en funktion av en heltalsvariabel, och lilla n är följaktligen ett heltal. Signalen x kan vara... Den tidsdiskreta signalen x kan vara naturligt tidsdiskret, alltså den har formats på något sätt som gör att man har mätt vid olika tillfällen till exempel, och då får man en diskret signal. Eller resultatet av sampling. Och sampling återigen är att x utav fyrkantsparenteser n är lika med x runda parenteser n gånger ts. Och vi noterar här då att det här är en ganska slarvig beteckningssätt, för x i vänsterledet är en funktion utav en heltalsvariabel, och x i högerledet är en funktion utav en kontinuerlig variabel. Jag menar, här skulle vi kunna stoppa in vilket värde som helst, vilket reellt värde som helst. Så att det är egentligen matematiskt sett två olika x vi pratar om här, det är två olika funktioner. Normalt så ställer inte det här till några större problem, men ibland så kan man bli lite förvirrad när man pratar om x. Vad pratar vi om? Pratar vi om den diskreta signalen eller den kontinuerliga signalen? Och då kan det vara bra att slänga till ett subskript eller någonting för att visa vad som egentligen gäller. Okej, det finns en deltafunktion, Kronekers deltafunktion i diskret tid, och till skillnad från den kontinuerliga deltafunktionen, är det här en vanlig funktion. Okay. Kom ihåg att Diracs deltafunktion inte är en vanlig funktion. Den är lite speciell kan man säga. Så att vi pratade rätt mycket om det förra gången, så jag går inte in i detaljerna här. Om ni vill så kan ni gå tillbaka och titta på den föreläsningen. Men Kronekers deltafunktion, delta utav n, är en helt vanlig funktion som råkar vara 1 då n är lika med 0, och råkar vara 0 då n inte är lika med 0. Så en otroligt enkel funktion. Så att om vi då skulle plotta den här, delta utav n på den axeln, så är den lika med 1 när n är lika med 0, och för alla andra värden på n, alltså alla heltal, för det är där funktion eller en tidsdiskret signal är definierad, så är den lika med 0. Om vi nu tar den här deltafunktionen och skickar in den i ett linjärt tidsinvariant system, så får vi ut en signal, och den signalen h av n kallar vi för systemets impulssvar. Och med hjälp av impulssvaret så kan vi för vilken insignal som helst, x, bilda ut signalen som faltningen av impulssvaret med x. Och faltningen i diskret tid är en summa. Kom ihåg att det var en integral i kontinuerlig tid, men det är en summa i diskret tid. Och det är en summa utav impulssvaret gånger x. Och det enda som är knepigt i detta, det är att veta att vi måste välja en summeringsvariabel. Och den summeringsvariabeln ska dyka upp i bägge argumenten för bägge signalerna. Och sen så har vi ett vänsterled där vi har en tidsvariabel, och den ska dyka upp på ett ställe i argumentet utav de här två signalerna. Och vi kan skriva det som h utav k gånger xn minus k och summera över k, eller vi kan göra ett variabelbyte så vi multiplicerar hn minus k gånger x utav k. Så här har vi har bytt argumenten mellan h och x helt enkelt, och det är enkelt gjort genom en variabelsubstitution här.
Okej, så det var impulssvaret. Det finns också ett stegsvar och stegsvaret är utsignalen då insignalen är ett steg. Okej, där x utav n är lika med u utav n där u är lika med 1 för alla positiva n, 0 och positiva n och 0 för alla negativa n. Så skulle vi rita upp stegfunktionen så är den också väldigt enkel. Den är lika med 1 i nollan och sen så är den 1 för alla positiva n och sen är den 0 för alla negativa n. Så. Ja, så det var tidsdiskreta signaler, linjära tidsinvarianta system och sampling, Kronekers deltafunktion, stegsvar och impulssvar. Några frågor på det? Okej, det kanske är repetition mest utav detta. Vi går vidare. Z-transformen är ju våran huvudtransform när det gäller diskreta system. Så den är väldigt användbar. Den motsvarar då Laplace-transformen för kontinuerliga system. Och transformen x utav z utav den tidssignalen lilla x är den här summan. Okay. Och z här är ett komplext tal. Så z är ett komplext tal. Så vi x utav z är en funktion utav en komplex variabel och i det generella fallet så är stora x också en komplex värd funktion. Eller det, ja, det är nästan alltid. Och vi får den genom att ta tidssignalen, multiplicera den för olika n, olika x, multiplicera med z upp till minus n där n här är tidsindex och så summerar du här över alla tidsindex. Stora viktiga egenskapen hos z-transformen är att om vi tar z-transformen utav x fördröjd med k-sampel så är det ganska enkelt att härleda att det är z upp till minus k gånger z-transformen utav x. Så en tidsförskjutning med k-sampel, så om vi fördröjer x med k-sampel och är intresserade av z-transformen av det så är det samma sak som att vi tar z-transformen för x och så multiplicerar vi med z upp till minus k. Okej. Så vi hade minus k här och vi får minus k där. Z-transformen utav en deltafunktion är otroligt enkel för då är det bara en term utav alla oändliga termer här nollskild, nämligen då n är lika med noll. Sätter vi in n lika med noll här så får vi 1 gånger z upp till noll och det är lika med 1. Så z-transformen för en delta är väldigt enkel. Okej, vi minns då för ett linjärt tidsinvariant system om vi skickar in en Kronecker delta. Får vi ut impulsvaret. Om vi skickar in x så får vi ut signalen som faltning mellan x och h och x. Sen kan man visa då att om vi då tar z-transformen utav deltapulsen och z-transformen utav utsignalen impulsvaret här så får vi någonting som kallas för h utav z, eller det blir h utav z och det kallas för systemets överföringsfunktion. Så kom ihåg för kontinuerliga system var det h utav s där s Laplace-transformen helt enkelt utav impulsvaret. Här har vi z-transformen. Och man kan visa precis som för Laplace-transformen att om vi har en godtycklig signal på in med en z-transform x utav z så är z-transformen utav utsignalen produkten utav z-transformen för impulsvaret och z-transformen för insignalen. Så det här är ju väldigt användbart. Så att om vi har faltning mellan två signaler i tidsplanet så i transformplanet i det här fallet för z-transformen så blir det en produkt. Och det använder vi ju hela tiden när det är analys utav sådana här system.
Okej, några frågor so far? Okej, inte det. Då fortsätter vi. Och titta på frekvenssvar och relationen sinus in, sinus ut. Så återigen, det här är analogt. Eller, ja, nu blev det ju lite tokigt här. Det är analogt med analoga system, höll jag på att säga. Det här är alltså precis samma sak som för tidskontinuerliga system. Det är bara att vi har en annan transform. Så att det blir ju lite repetition, men det är bra för att sätta notation och så vidare. Så att låt oss tänka oss att vi har ett linjärt tidsinvariant system där insignalen är en komplex exponential, så e uppe till j omega 0 n. Så det är en komplex exponential med frekvens stora omega 0 n. Stora omega 0. Okej, och det har ett visst impulsvar h utav n. Och då vet vi ju då att utsignalen y utav n är faltningen mellan insignalen och impulsvaret, som är då en summa från minus oändligheten till oändligheten h impulsvaret k och sen så x n minus k. Okay. Så det där var bara definitionen på faltningssumman. Och så sätter vi in vårt speciella x som är den här komplexa exponentialen, så får vi då att här får vi en summa från minus oändligheten till oändligheten. Vi fortfarande har h utav k. Och sen så sätter vi in x n minus k. Och det blir ju e j omega 0. Och istället för n så skriver vi in n minus k. På det sättet. Okej, okay. Så det här är utsignalen, då insignalen är en komplex exponential med frekvens omega 0. Vi ser att vi kan bryta ut e upp till j omega 0 n, för den beror inte på summeringsvariabeln som är k. Så vi kan bryta ut det från summan. Och kvar i summan så får vi h utav k e minus j omega 0 k. Okej, och sen så gör vi en liten förenkling till här. E upp till j omega 0 n gånger summa k från minus oändligheten till oändligheten h utav k. Och så skriver vi den där komplexa exponentialen som e upp till j omega 0 upphöjt till minus k. Och det gör vi helt enkelt för att kunna identifiera att vad som står här, den här summan, är ingenting annat än en Z-transform. Vi kommer ihåg att Z-transformen för en signal, i det här fallet h utav k, är definierat som följer. Vi har en summa k från minus oändligheten till oändligheten, h utav k gånger z upp till minus k. Och här har vi precis samma uttryck. Vi har en summa från minus oändligheten till oändligheten, h utav k gånger ett komplext tal upphöjt till minus k. Så vi ser helt enkelt att det som står inom parentesen här kan vi tolka som z. Så att summan är helt enkelt z-transformen utav impulsvaret evaluerat då z är lika med det som står innanför parentesen där. Så med andra ord så kan vi skriva det här som e upp till j omega 0 n gånger h utav z evaluerat då z är lika med e upp till j omega 0. Och det kan vi skriva på följande sätt, e upp till j omega 0 0n och så stora h e upp till j omega 0n. Så att vi här har vi helt enkelt bara tagit vad z är och z är lika med e upp till j omega 0n. Förlåt, z är lika med e upp till j omega 0 och så slänger vi in det som argument till funktionen stora h.
So far so good. Nu är det faktiskt så här tyvärr att ofta så skriver man det här som EPTJ omega 0N som vanligt, men ofta så skriver man det här som H utav J stora omega 0 på följande sätt. Så att, och det här är ju matematiskt nonsens, because H är ju, ska ju evaluera i funktionen EU. Värdet som vi ska evaluera H för är ju då Z är lika med E upp till J omega 0. Det ska, förlåt, jag ska genast ta bort det där N-et här som inte ska vara där. Så, förlåt. Vad vi ska göra är evaluera stora H vid E upp till J omega 0. Och vi kan ju förstås inte skriva det som H utav J omega 0. Okay. Så det här är ju matematiskt fel att skriva på det här sättet. Men tyvärr så är det här beteckningssättet används väldigt ofta. Och vi kommer att faktiskt använda det i den här kursen också. Och den finns i alla böcker och så vidare. Så att, ja, det är någonting som man får lära sig bara. Att om H här, om vi pratar om diskreta system, så är ju H här en Z-transform. Och när vi skriver den som en funktion av J omega 0, vad vi egentligen menar det är att vi tar Z-transformen och evaluerar den då Z är lika med E upp till J omega 0. Inte J omega 0, utan E upp till J omega 0. Så efterhand så kommer det här att bli naturligt, men den första gången man ser det här så finns det stor risk att man blir förvirrad. Okej. Men hur som helst, med det här så ser vi att utsignalen Y utav N, då insignalen är E upp till J omega 0N, är samma. Vi ser att vi har insignalen här, E upp till J omega 0N, gånger en konstant. Och den konstanten skalar den komplexa insignalen både i amplitud och i fasvridning. Så utsignalen är lika med insignalen gånger en komplex konstant. Och precis som det var i det kontinuerliga fallet. Okej, och med det här så kan man ju dra följande slutsats då, att om insignalen x utav n är en diskret sinus med frekvens omega 0, så är utsignalen den man förväntar sig, nämligen att vi förväntar oss att en sinus in ska producera en sinus ut, och det gör den mycket riktigt. Och vi får en sinus med samma frekvens som insignalen, och sinusen är skalad i amplitud med frekvensvarets absolut belopp, så H utav E J omega 0. Nu skriver jag det korrekt här, och sen så kommer vi snart ändra det här till den lite sämre men vanligare beteckningssättet. Så vi tar Z-transformen, evaluerar den vid E upp till J omega 0, och så tar vi absolut beloppet av det, och det är amplitudskalningen. Och sen så har vi en sinus, och den har samma frekvens som förut, omega 0N. Och sen så lägger vi på argumentet för Z-transformen för filtret, evaluerat till E upp till J omega 0. Och så sluter vi parentesen. Så det här är det matematiskt korrekta uttrycket. Och nu kommer vi införa den slarviga beteckningssättet och skriva det här som H, J, stora omega 0, absolut belopp, sinus, omega 0, N, plus argumentet för H, J, stora omega 0. Och så sluter vi parentesen där. Okej. Okay. Så återigen, från och med nu så kommer vi använda det här beteckningssättet som egentligen är fel då. Så man får tänka sig helt enkelt det här, att om det här är Z-transformen, så är H, när vi sätter argumentet J omega 0, så vad vi egentligen menar är att vi ska räkna ut det här talet. Det vill säga Z-transformen evaluerad vid Z lika med E upp till J omega 0. Frågor på det? Nej. Så här kommer det en lite finare bild på detta. Men jag tänker att det är nog lagom att ta en liten paus här nu. Så låt oss ta en 5 minuters bensträckare, eller vad vi nu gör. Men 5 minuters paus i alla fall.
Så välkomna tillbaks. Då med det här viktiga förhållandet då att en sinus in ger en sinus ut och att det är precis som i det tidskontinuerliga fallet att vi skalar in sinusen med frekvenssvarets belopp i kvadratbelopp och vi fasvrider med argumentet, alltså fasfunktionen för frekvenssvaret, precis som det var i det kontinuerliga fallet. Så att då kan vi se hur vi kan använda detta för att åstadkomma filtrering. Och vad jag ska titta lite på här nu, hur man kan kombinera diskret, tidsdiskret eller digital filtrering och analog filtrering för att skapa ett system med en analog överföringsfunktion. Så vi börjar helt enkelt med att säga att okej, låt oss ha en insignal som är en komplex exponential som har en frekvens lilla omega 0. Så det här är en kontinuerlig komplex exponential. Och så antar vi att omega 0 till sig belopp är mindre än pi genom ts. Och pi genom ts är ju det dubbla eller halva samplingsfrekvensen i radianer per sekund. Om vi då samplar varje t-sekunder så får vi en tidsdiskret signal som är en tidsdiskret komplex exponential. Så det är e upp till j stora omega 0 n. Det stora omega 0 är lika med lilla omega 0 gånger ts. Och i och med att lilla omega 0 var begränsat till att vara mindre eller lika med pi delat med ts så ser vi då att stora omega 0 är mindre än pi. Okej. Och om vi då inte gör någonting med x här utan vi bildar y som lika med x så är ju då y förstås också lika med den komplexa exponentialen och skickar vi det genom en DA-omvandlare som gör den här sinkinterpolationen som vi såg i samplingsteoremet tidigare så får vi en utsignal och den utsignalen är precis den komplexa exponentialen som vi skickade in. Så här har vi inte lyckats göra någonting egentligen. Vi har tagit en signal, en komplex exponential, vi har samplat den och förutsatt att vi samplat tillräckligt tätt, det vill säga att omega 0 är mindre än halva samplingsfrekvensen och att vi återkonstruerar en tidskontinuerlig signal med hjälp av en sinkinterpolation som vi såg tidigare, så får vi en utsignal som är lika med insignalen. Så här, det här systemet gör inte jättemycket intressant, men det är intressant att vi kan representera en kontinuerlig signal med hjälp av deras sampel. Det är alltid intressant förstås. Okej, men låt oss säga nu att vi slänger in ett filter här, ett tidsdiskret filter. Ett tidsdiskret filter som har ett frekvensval som är stora H, D för diskret och J stora omega för att det är i diskret tid, då måste vi använda diskret frekvens. Okej, om då insignalen är den här komplexa exponentialen med frekvens omega 0 så vet vi att utsignalen är samma komplexa exponential fast skalad. Och den är skalad då med frekvensvaret evaluerat vid omega lika med omega 0. Precis som det skulle vara ett kontinuerligt system. Okej, och vad är då skillnaden mellan insignalen i DA-omvandlaren från här uppe till här nere? Jo, det är ju bara att vi nu har skalat insignalen till DA-omvandlaren. Och i och med att DA-omvandlaren är ett linjärt system, där kanske inte det syns direkt från interpolationsformen att så är fallet, så måste ju utsignalen skalas med samma skalfaktor. Okej, så att om vi skalar insignalen här så med någonting, nämligen med det som är understruket här i lila, då måste vi skala utsignalen med samma skalfaktor. Okej. Så är det. Och sen så kan vi då istället för stora omega 0 så kan vi roas med att skriva det i termer av lilla omega 0. Och relationen är ju att stora omega 0 är lilla omega 0 gånger ts. Så vi byter ut stora omega 0 mot lilla omega 0 gånger ts. Okej. Så har inverkan av tidsdiskret filter
när vi gör sampling och rekonstruktion ses på följande sätt. Att vi skalar in signalens med en komplex konstant, och den komplexa konstanten beror på frekvensvaret för det diskreta filtret. Okej. Vad händer då om vi lägger på ett analogt filter, ett lågpassfilter, innan vi gör sampling, där lågpassfiltret är sådant att det filtrerar bort alla signalkomponenter som har en frekvens som överstiger pi över ts? Ja, ingenting här, för att vi har antagit att omega 0 är mindre än pi ts. Så att efter filtret här så har vi helt enkelt x utav t igen. Ingenting har hänt. Okay. Så att vi kan lägga på det där lågpassfiltret utan problem. Men varför har vi då gjort det? Jo, för att om vi tänker oss att vi ser hela det här som är inom sträckade som ett analogt filter med en analog insignal och en analog utsignal, så kan vi beskriva det som följande, att vi har en insignal x. Vi har det här analoga filtret som är allting som är innanför det sträckade boxen här. Och en utsignal y uta t. Och det är inte svårt att visa då att frekvensvaret för det analoga filtret, det ekvivalenta analoga filtret, är lika med frekvensvaret för det diskreta filtret. Evaluerat att vi byter ut stora omega 0. Eller stora omega mot omega ts. Och det är det för alla omega mindre än pi delat på ts. Okay. Och för alla frekvenser över pi genom ts så är det lika med noll. Och den här, att det är noll här beror på att vi har ett filter som filtrerar bort alla de komponenterna från början. Okej, okay. Så att det här kanske var lite långrandigt, men vad vi har visat här just nu då, det är att vi kan använda diskreta filter för att bygga tillsammans med samplingskretsar och rekonstruktionskretsar, alltså en AD och D-omvandlare, så kan vi bygga ett analogt filter där karaktäristiken för det analoga filtret beror på karaktäristiken för det diskreta filtret här. Och det är en viss fördel med det, för det är enklare att kontrollera karaktäristiken för diskreta filter än för analoga filter. För att det här bygger på, det här är matematik, det gör vi med hjälp av datorer. Medan analoga filter är kondensatorer, resistorer, förstärkare och så vidare. Som alla är lite mer svårkontrollerade. Vän utav ordning här kommer ju direkt att invända och säga så här, men hallå där, du har ju faktiskt lagt på ett väldigt fint lågpassfilter här innan samplingskretsen. Så vad har vi ju egentligen vunnit på detta? Ingenting. Och det är rätt om det är så att det här filtret är så fint som vi har beskrivit det här. I praktiken så kan man ersätta det här fina lågpassfiltret med ett betydligt slappare lågpassfiltret om vi gör tillräckligt mycket översampling här. Men det är en lite mer invecklad historia som vi inte kommer att utveckla mer här just idag och nu. Men det här systemet som är inom de sträckade linjerna här är väldigt vanligt i praktiken. Att vi samplar kontinuerliga signaler, processar dem digitalt och rekonstruerar dem. Så gör man till exempel med all audio till exempel nu för tiden. Ja, nästan all audio i alla fall. Den här föreläsningen är precis på det sättet också. Min mikrofon samplas och så skickas det över internet och rekonstrueras i era högtalare. Med massa filter och grejer emellan. Okej, okay, några frågor på det? Nej, okej. Okay, då fortsätter vi. Tidsdiskreta filter då. Hur beskriver vi dessa och hur implementerar vi dessa? Precis som för analoga filter så beskrev vi filter med hjälp av differentialekvationer. I diskret tid så använder vi differensekvationer istället. Och vad är då en differensekvation? Jo, en differensekvation används för att beskriva att utsignalen vid tiden n kan skrivas som följande. Det är en summa utav skalade med en skalkonstant BL och tidsfördröjda insignaler. Så x är insignal
Och så bildar vi en summa utav fördröjda insignaler multiplicerade med BL. Och så summerar vi det från L lika med 0 till stora N. Och sen så subtraherar vi bort en linjär kombination utav tidigare utsignaler. Så vi har en summa AK Y N minus K. Och så summerar vi den från K lika med 1 till stora M. Okej. Okay. Så utsignalen vid en viss tidpunkt N beror på en linjär kombination av tidigare insignaler. Värdet på insignalen för tidigare tider, alltså tider, tid, för sampeltider innan lilla n. Okej, okay, så n minus l här är alltid mindre än n. För vi summerar från l lika med 0 till n. Så det här är tidigare insignaler. Och sen subtraherar vi bort en linjär kombination av tidigare utsignaler. Ibland så är det enklare att se det här i blockdiagramform. Så att om vi säger att vi har en insignal x utav n och ska bilda först den här summan, alltså en linjär kombination av tidigare tidsfördröjda insignaler, så börjar vi med att skapa de här tidsfördröjningarna. Och det gör vi genom att skicka det här genom någonting som kallas för en fördröjningskedja. Där varje liten fyrkant här innebär att vi fördröjer signalen med ett sampel. Så efter en sån här fördröjningskrets så har vi x n minus 1. Och efter nästa fördröjningskrets så har vi x n minus 2. Så i det här fallet så har vi då xn, xn minus 1 och xn minus 2. Tre utav de termerna som vi behöver för att bygga upp den här linjära kombinationen. Och säga att vi har n lika med 2 i detta fall. Så då behöver vi maxfördröjning då L är lika med 2 i det här fallet. Så det här är allt vi behöver. Och sen så ska vi då förstärka dessa signaler. Och då ritar vi trianglar som är vår förstärkningssymbol här. Och då har vi B0 för den första signalen. Så B0 gånger X. Och sen ska vi lägga på B1 gånger Xn minus 1. Och sen så har vi B2, våran sista term. Så vad vi har lyckats åstadkomma nu är den här första summan. Den hittar vi här. Okej. Okay. Och för att bilda utsignalen nu så består den av första summan och sen den andra summan. Så låt oss skapa den andra summan här. Så vi fortsätter det här blockdiagrammet. Ut här en liten bit. Och så ritar vi y utav n här. Okej. Okay. Så y utav n består ju av första summan. Men så måste vi hitta den andra summan här som är en linjär kombination av gamla utsignaler. Så vi har en fördröjningskedja här igen. Och låt oss säga att vi behöver tre fördröjningar i det här fallet. Då har vi y n minus 1 här. Y n minus 2 där och y n minus 3 längst ner i kedjan. Och sen så ska vi skala dessa. Första skalkoefficienten är minus a1. Den andra skalningskoefficienten är minus a2. Och den sista skalningskoefficienten blir lite trångt här så det är minus a3 här i alla fall. Och så ska de här adderas ihop. Okej, så det här är plustecken här som vi adderar ihop alla dem. Och sen så adderar vi det till blockdiagrammet här. Och då ser vi här att den sista summan inklusive minustecknet hittar vi här i blockdiagrammet. Okej, så det här är ett blockschema som visar hur den här differensekvationen kan, ja, rent grafiskt då illustreras. Några frågor på det? Okej. Om vi nu vill veta vad är då överföringsfunktionen för detta så vill vi heta Z-transformen utav Y delat med Z-transformen utav X.
Så vi kommer ihåg då att Z-transformen utav x n minus k är helt enkelt z upp till minus k gånger x utav z. Där x utav z är z-transformen utav x. Så y utav z får vi genom att vi tar vänsterledet och z-transformerar det. Då får vi y utav z. Så tar vi högerledet och z-transformerar det. Z-transformen är linjär så vi kan ta z-transformen för alla termer för sig och summera ihop dem. Och vi ser det här att vi har då ett antal fördröjda versioner av x som vi multiplicerar med koefficienter och adderar ihop. Och samma sak med y. Så det här är väldigt enkelt att skriva detta som en summa från l lika med 0 till stora n. Och sen så har vi bl. Och istället för xn minus l så skriver vi z upp till minus l xz. Och sen så har vi minus summa från k lika med 1 till stora m ak. Och så blir det z upp till minus k y utav z. Och det här kan vi förenkla, eller vad vi är ute efter är h utav z som är y utav z genom x utav z. Och med lite algebra så ser vi det här att det är helt enkelt bara de här två summorna delade med varandra i princip. Så det är summa l lika med 0 till n, bl z upp till minus l, delat med 1 minus summa k lika med 1 till stora m, al z upp till minus l. Och så kan det inte vara minus här, det ska vara ett plus. Okej, plus där. Okej, så att utifrån en differensekvation så är det trivialt nästan att skriva, eller det är väldigt enkelt att skriva upp då z-transformen, alltså överföringsfunktionen för det diskreta fältet. Så. Frågor? Nej, okej. Så här är en lite finare bild på detta. Nu lite terminologi. Så att vi har de här differensekvationerna som beskriver in- och utsignaler. Och så visar sig, som är lite speciellt för diskreta filter, det är att impulsvaret, eller ja, det kanske är också analoga filter, men det är väldigt extra viktigt i diskret tid att impulsvaret kan antingen ha ändlig utsträckning, och med det så menas att den är nollskild bara för ett ändligt antal sampel. Och är det på det sättet så kallas filtret för ett finite impulse response filter eller firfilter på svenska. Oändlig utsträckning, det vill säga när vi inte har ett firfilter, då kallas filtret för ett infinite impulse response filter eller IR-filter här. Och med infinite impulse response betyder det inte att amplituden för impulsvaret är oändlig på något sätt, utan det betyder bara att den har oändlig längd. Okay. Om de här a-koefficienterna i vårt differensekvation, om de är lika med 0 så är filtret ett firfilter. Det är enkelt att visa. Kommer alldeles strax se det. Och om å andra sidan, om minst en av de här koefficienterna är nollskilt så är filtret, ja, nästan alltid, det finns specialfall då, men de är så dumma så de pratar vi knappt om. Men det är nästan alltid då ett IR-filter. Och för att se detta så ska vi se. Okay. Och ja, nej, vi går vidare helt enkelt. Poler och nollställen då. Så att om vi har en differensekvationen här, här är vår differensekvation för vårt diskreta filter, och så vet vi då att överföringsfunktionen yz genom xz, och vi får det genom att ta summan över den första summan här och dela med den där summan. Så det var precis det som vi såg här för två bilder sedan här, att h utav z kan skrivas som den här kvoten. Okej, så det är det vi har gjort här. Och då ser vi här att vi får två kvoten utav två polynom, men det är polynom i variabeln z upp till minus 1. Och det vill, om vi pratar om poler och nollställen så pratar vi om polynom i z, inte polynom i z upp till minus 1. Men vi kan göra om täljare och nämna polynomen här till
polynom i z, så z1 minus 1 ner till z uppe till 0, det vill säga 1. Så här har vi ett tälja polynom och så har vi ett nämna polynom här nere. Och det gör vi genom att bara bryta ut z uppe till minus 1 i täljaren och z uppe till minus m i nämnaren. Okay, om vi tittar på den här faktorn först, så är den lika med z uppe till m minus 1. Så lite beroende på om relationen mellan m och n, så är det här ett antal nollställen eller ett antal poler, alla i origo, det vill säga när z är lika med 0. Så vi har m minus 1 nollställen om m är större än n, och vi har n minus 1 poler om n är större än m. Och alla de här polerna och nollställena ligger då z är lika med 0, det vill säga i origo. I täljaren här så ser vi att vi har stora n nollställen, i alla fall om b0 är skilt ifrån 0, vilket oftast är fallet. Annars så får vi lite färre nollställen. Men i täljaren här, förlåt, i nämna polynomet, så ser vi att här har vi gradtal m, så här har vi m poler. Okej, okay, så utifrån detta så kan vi se att jag sa ju att ett firfilter har alla a-koefficienter här lika med 0. Och är det på det sättet, så har ett firfilter bara nollställen men inga poler, förutom kanske några poler i origo som vi inte bryr oss så där jättemycket om. Men de har inga poler, bara nollställen brukar man säga. Men matematiskt så kan det finnas ett antal poler i origo. IR-filter har både poler och har poler och kanske nollställen. Ibland och ibland inte. Ja. Så att jag tror att det är lagom att ta en paus där om vi inte har några frågor. Det är otaktiskt att fråga om vi ska ha en paus och sen så säga att vi ska ta frågor. Så låt oss ta 5 minuters paus här. Okej, då fortsätter vi. Så nu har vi pratat om hur man beskriver ett diskret filter med hjälp av en differensekvation och hur differensekvationen kopplar till överföringsfunktionen, det vill säga z-transformen av impulssvaret, och hur vi kan få nollställen och poler utifrån b- och a-koefficienterna. Så b- och a-koefficienterna definierar polynom och rötterna till deras polynom definierar nollställen och poler. Okej, okay. Sen så vill vi ju då konstruera filter för att ha olika egenskaper, till exempel lågpassfilter eller bandpassfilter eller något sånt där. Och vi kommer ihåg från tidigare att vi kan transformera mellan lågpassfilter och andra typer av filter, så vi kommer koncentrera oss här på att konstruera lågpassfilter, och så vet vi att med hjälp av frekvenstransformer så kan vi överföra det till andra typer av filter. Och som vi kanske minns från när det gäller analoga filter, så specificerar vi ett analogt filter med hjälp av passband och spärrband och ett antal frekvenser och maxdämpningar i dessa band. Som ni minns så, om vi tittar på ett analogt filter, dess överföringsfunktion, förlåt, amplitudfunktion i dB-skala, så kan vi rita upp ett sånt här. Och alla filter vars amplitudkurva i dB befinner sig i vita området här uppfyller den här specifikationen. Så även om det ideala filtret, som är någonting som går från 1 ner till 0 och egentligen minus oändligheten om vi pratar om dB, det är det som man kanske skulle vilja ha, men i praktiken så får man nöja sig med någon approximation. Så att vi kan se den orangea kurvan här som det vi skulle idealiskt sett vilja åstadkomma, men vi kan leva med lite toleranser kring den orangea kurvan, så att den gröna kurvan uppfyller här då vår filterspecifikation. Okej, okay, vi har ett passband. Vi har en passbandsfrekvens eller gräns till passbandet. Passbandet är mellan 0 och lilla omega p. Sen har vi ett övergångsband mellan omega p till omega s. Så omega s är starten på spärrbandet eller stoppbandet. Och efter för alla frekvenser över stoppbandsfrekvensen här,
så måste dämpningen vara tillräckligt hög för att det här ska vara ett bra lågpassfilter. Okej, okay, så här såg det ut för analoga filter. För digitala tidsdiskreta filter ser det väl likt ut, men inte exakt förstås. Det är en viss skillnad. Så att ofta men inte alltid så specificerar vi passbandet symmetriskt kring förstärkningen 1. Så att om vi går tillbaka till det analoga filtret så börjar den med förstärkning. Okej, det här är dB-skala så det här är förstärkning 1. Här, 0 dB är förstärkning 1 till linjär skala. Men i diskreta filter så brukar vi specificera en tolerans både uppåt och neråt kring idealet som är 1 i det här fallet. Så den orangea kurvan är den ideala lågpassfilter som är lika med 1. Tills vi kommer till passbandsfrekvensen som är stora omega p. Och då ska förstärkningen gå ner till 0 och så ska den fortsätta vara 0 för alla höga frekvenser. Och i och med att vi är i diskret tid så finns det en övre gräns som för frekvensen för vilket vi inte behöver titta på frekvenser över den. Nämligen då omega är lika med pi. För efter detta så blir allting periodiskt upprepat. Om ni kanske minns det från linjära system och transformerkursen. Men hur som helst, det här är den högsta frekvensen vi behöver fundera på när vi specificerar ett lågpassfilter. Nämligen då stora omega är lika med pi. Så här har vi ett passband från 0 till stora omega p. Vi har ett övergångsband från omega p till omega s. Och vi har ett spärrband från omega s till pi. Så det är väldigt likt vad som var i analoga. Förutom att här har vi stora omega istället för lilla omega. Och så igen, passbandet här är då ofta symmetriskt kring 1. Och hur långt ifrån 1 vi går spesas ut av variabeln delta p. Så delta p brukar ibland kallas för passbandsrippel. Och i stoppandet så finns det en variabel delta s som beskriver hur hög förstärkningen får vara i stoppandet, spärrbandet, delta s. Och delta s bestämmer någonting som kallas för stoppbandsrippel. Amplitudfunktionen kan då spesas antingen i linjär skala som det är gjort här. Vi ser att det här amplitudkurvan är i linjär skala eller i dB-skala. Det är precis som för analoga filter. Passbands- och spärrbandsfrekvenser och alla andra frekvenser förstås specificeras i normerad eller diskret frekvens. Det vill säga med stora omega här. Frågor på detta? Inga frågor? Okej, då fortsätter vi. Konstruktion utav IR-filter då. En vanlig konstruktionsmetod för IR-filter är att konstruera ett analogt filter med en viss överföringsfunktion. Låt oss kalla det för HA för analogt utav S. Och när vi har det så vill vi översätta det på något sätt till överföringsfunktionen för ett tidsdiskret filter. Det vill säga HD utav Z. Så på något sätt så vill vi gå från HA utav S till HD utav Z. Hur kan vi göra detta? Här finns det lite olika metoder, men vad vi skulle vilja ha från en metod är följande. Att en rationell HA utav S, det vill säga när H-överföringsfunktionen i den analoga överföringsfunktionen är kvoten utav två polynomer utav S. Det är det som kallas för en rationell funktion. Så en rationell funktion HA utav S ska resultera i en rationell HD utav Z. För en rationell HD utav Z kan då, överföringsfunktionen för ett filter som kan beskrivas med hjälp av en differensekvation. Och det är bra för att det är enkelt att implementera den här differensekvationen. Så vi vill att om HA utav S är rationell, vilket det typiskt är för Butterworth-filter, Chebyshev-filter och allting sånt, så vill vi att vi skulle få ett rationell överföringsfunktion också i diskret tid. Sen vill vi uppenbart då även kanske att ett stabilt filter, om det analoga filtret är stabilt, så vill vi att det diskreta filtret ska vara stabilt. Och det analoga filtret är stabilt om polerna ligger i vänster halvplan. Nu pratar vi om S-planet här då. S-planet.
Medan ett stabilt filter i diskret tid är att poler ligger innanför enhetscirkeln i Z-planet. Så det vill vi, absolut. Och sen så vill vi enkelt kunna relatera då frekvensvaren för det analoga och det tidsdiskreta filter för att vi på något sätt ska kunna veta om utifrån en specifikation av det tidsdiskreta filtret vill vi överföra det till en specifikation för det analoga filtret. Och när vi väl har hittat en överföringsfunktion som uppfyller den specen i den analoga världen så vill vi att när vi går tillbaka så uppfyller den det också i det tidsdiskreta fallet. Okej, och det finns ett antal olika metoder för detta. Huvudmetoden och den enda metoden som vi kommer att prata riktigt om i den här kursen i alla fall är någonting som kallas för bilinjär transform. Det är också känt som Tustins substitutionsmetod eller approximationsmetod. Så det är den vanligaste. Och den funkar på följande sätt. Vi väljer en reell konstant K som är större än 0. Och så bildar vi den tidsdiskreta överföringsfunktionen från den analoga funktionen genom variabelsubstitution där vi tar S och så ersätter vi det med K, den här konstanten som vi precis har valt. Z upp till minus 1 genom Z plus 1. Och med lite eftertanke här så kan vi se då att det här gör att om HA utav S är en kvot utav två polynom så blir HD utav Z också en kvot utav två polynom när vi gör detta. Okay, jag kommer inte bevisa det här men det låter sig bevisas ganska enkelt. Okej, okay, så den här mysteriska faktorn K då, vad är det? Ja, ett vanligt val och det val som man ser att man ska göra i litteraturen inklusive i kursboken är att vi väljer K lika med 2 över TS där den här FS som mäter genom TS är någon tänkt samplingsfrekvens. Det behöver inte vara den samplingsfrekvensen som man sedan använder i ett system där man stoppar in det här diskreta filtret i mitten utan det kan, man kan använda det för andra samplingsfrekvenser också. Utan det här är samplingsfrekvensen som vi använder i designen utav det diskreta filtret. Sen när vi använder det diskreta filtret där så kan vi använda lite olika samplingsfrekvenser. Få lite olika egenskaper givetvis, men det låter sig göras. Okej, okay. Så FS här, den här FS som vi har här, ska tolkas som en samplingsfrekvens vi använder vid konstruktion utav filtret. När vi sedan använder filtret så kan vi använda andra samplingsfrekvenser. Okej. Bilinjär transform. Och det är det här som är det, det mest utmanande i den här föreläsningen. Att förklara hur bilinjär transform fungerar. Det är inte supersvårt. Men vid första anblicken så är det lite komplicerat. Så vi kommer att gå igenom det här. Långsamt och även om jag tycker att det går långsamt så kanske ni tycker att det går fort och då får ni gärna återkomma med frågor kring detta men titta gärna på detta och försök att tänka lite själv och sen så återkommer frågor om det är någonting som är oklart. Men vi börjar i alla fall med våran grundförutsättning. Vi har valt K lika med 0, någon konstant K som är större än 0. Och så har vi, vet vi att vi ska utföra en substitution där vi byter ut S mot K gånger Z upp till minus 1 delat med Z plus 1. Så om vi då skulle titta på hur olika punkter i Z-planet avbildas på S-planet eller hur olika punkter i S-planet avbildas på punkter i Z-planet så vet vi att vi går ju från om vi skulle ta punkter i Z-planet här och stoppar in dem i högerledet här så får vi punkter i S-planet. Så går från Z till S med den här pilen här gör vi genom att sätta S lika med K gånger Z upp till minus 1 genom Z plus 1. Okay. Om vi vill gå åt andra hållet, hur gör vi då? Ja, då tar vi helt enkelt den här ekvationen. Och sen så skriver vi om den och det är bara lite algebra så jag kommer inte gå igenom detaljerna här. Men man kan skriva den som Z är lika med K plus S delat med K minus S. Så väldigt lik vad vi hade förut fast ja,
något annorlunda kanske. Så att här från, gå från S-planet till Z-planet kan vi tänka som att Z blir för ett givet S och blir motsvarande Z K plus S delat genom K. Ups. K minus S. Okej. Så nu vet vi framåt och bakåt här. Om vi fortsätter att skriva på den här ekvationen så kan vi skriva S som S-planet har ju en realdel som vi kallar för sigma och en imaginär del som heter omega. Så vi kan skriva detta som K plus sigma plus J omega delat med K minus sigma minus J omega. Så. Och jag har helt enkelt bara skrivit ut vad S är i sin real och imaginär del. Det är ingenting nytt här. Okej. Om vi nu roar oss med att ta beloppet i kvadrat på Z, vad händer då? Jo, då samlar vi realdelarna som är K plus sigma i täljaren och kvadrerar det. Och så adderar vi på imaginärdelen i kvadrat och imaginärdelen är omega. Så vi plussar på omega kvadrat. Och så ska det här delas med K minus sigma i kvadrat plus omega kvadrat. Okej, och nu vill vi titta på ett antal olika fall här. Första fallet är när sigma är mindre än 0. Vad innebär det? Jo, om sigma är lik mindre än 0, då är ju beloppet utav z kvadrat är k plus sigma i kvadrat plus omega kvadrat. K minus sigma kvadrat plus omega kvadrat. Precis som det var förut. Och det här är ju då mindre än 1 i det här fallet. Och varför är det det? Jo, för att om sigma är mindre än 0 så står det här K minus K plus sigma här är mindre än K. Och K minus sigma är större än K. Så vi ser här att nämnaren är större än täljaren. Så att beloppet av z kvadrat är då mindre än 1. Okej. Så det betyder att alla punkter i S-planet där sigma är mindre än 0 kommer att avbildas på alla punkter i Z-planet vars belopp i kvadrat är mindre än 1. Det vill säga det inre utav enhetscirkeln. Okej. Och så gör vi samma sak för sigma större än 0. Och det kanske inte är så förvånande då, men då blir beloppet utav z kvadrat större än 1. Så alla punkter då sigma är större än 0 kommer att avbildas på utsidan utav enhetscirkeln i Z-planet. Okej, och då finns det bara ett fall kvar och det är när sigma är lika med 0. Och det är kanske det mest intressanta fallet. Och då visar det sig att beloppet utav Z-kvadrat är lika med 1 i det fallet. Så att det betyder att punkter då sigma är lika med 0. Det vill säga punkter på j omega-axeln här kommer att avbildas på enhetscirkeln. Okej. Så om vi då tänker oss att vi tar en punkt på enhetscirkeln, kanske den där punkten. Med någon frekvens, vinkel omega 0, det står omega 0 där, kanske lite svårt att se. Hur kommer den avbilda sig? Jo, vi tar z lika med e på j omega 0. Den kommer ju då motsvaras av en punkt i S-planet. När vi tar och sätter in z här för något z så får vi ett s.
Och det s vi får är k gånger z upp till minus 1 delat med z plus 1. Där z nu är lika med e upp till j omega 0. Så det här är k e upp till j omega 0 minus 1 delat med e upp till j omega 0 plus 1. Så. Och så bryter vi ut en faktor e upp till j omega 0 genom 2 i täljare och nämnare. Och då får vi e upp till j omega 0 genom 2 plus minus e upp till minus j omega 0 genom 2 i täljaren. Så bryter vi ut samma faktor i nämnaren. E upp till j omega 0 genom 2. Och då får vi e upp till j omega 0 genom 2 minus plus faktiskt e upp till minus j omega 0 genom 2. Okej, och varför gör vi det här? Jo, för att i täljaren här så står det e upp till j någonting minus e upp till minus j någonting. Och det är ingenting annat än 2 gånger j för sinus av någonting. Så att det här kan vi skriva som k 2j sinus omega 0 genom 2. Delat med 2 och sen är det faktiskt en cosinus i nämnaren där. Och med lite förkortning så får vi det här till att det är k vi tar j här och så blir det k tangens för omega 0 genom 2. Okej. Så den här punkten, den gröna punkten här, kommer att avbildas på ett omega på en punkt i S-planet som är j gånger k tangens omega 0 genom 2. Ett annat sätt att säga detta på där är att lilla omega är tangens stora omega 0. Förlåt, stora omega ursäkta mig, jag ska ta bort det här. Jag ska börja. Jag får inte glömma faktorn k gånger tangens omega genom 2. Och på det sättet så har vi relaterat diskret frekvens omega 0, stora omega 0, med kontinuerlig frekvens genom att helt enkelt sätta lilla omega till k gången tangens för stora omega genom 2. Och med denna kunskap så kan vi ju då ta en punkt till. Låt oss ta den här punkten. Då omega 0 är lika med 0. Och då ser vi att den kommer avbildas också på Origo här. Och är det så att vi går längs enhetscirkeln i den där riktningen, alltså för ökande diskret frekvens, så kommer vi gå längs j omega-axeln i den positiva riktningen där. Så, några frågor på detta? Det här är lite komplicerat. Första gången man ser det. Ni som är vana vid Möbius-transform och så vidare kommer att känna igen det här ganska enkelt. Ni som inte är det kommer inte att känna igen det förstås. Men den stora slutsatsen här det är att frekvensaxeln i diskret tid, det vill säga vid stora omega, avbildas på frekvensaxeln i diskret tid med hjälp av den här icke-linjära transformen så att vi har en tangens här. Okej.
Så här är en lite snyggare bild på vad vi såg tidigare. Och om vi då ska plotta hur den här frekvensmappningen ser ut när vi använder bilinjär transform, så är det en avbildning utav diskret frekvens, stora omega, till lilla omega med hjälp utav k, med den här funktionen k gånger tangens omega. Så att om vi plottar stora omega eller lilla omega som funktion utav stora omega, så får vi en tangens här, och den ser ut så där helt enkelt. Det är en vanlig hederlig tangens. Och vi ser då att några intressanta saker, nämligen att då stora omega går mot pi, så går lilla omega mot oändligheten. Och när stora omega går till minus pi, så går det lilla omega till minus oändligheten. Det betyder att när vi går ett varv runt enhetscirkeln i z-planet, alltså vi går ett varv här, så går vi i s-planet från minus oändligheten till oändligheten. Så ett varv, vi börjar så, då går vi uppåt hitåt så. Och sen så går vi. Och här börjar vi närma oss pi, och då sticker det här iväg till oändligheten. Om vi går åt andra hållet, från då vi minskar omega, så går vi åt det här hållet. Och vi ser att vi har en 1-1 mappning mellan punkter på enhetscirkeln till hela g-omega-axeln i s-planet. Så här så undviker vi till exempel problem med vikningsdistorsion som man kan få i andra metoder. Okej, jag tycker att vi tar en 5 minuters paus här och funderar lite på bilinjär transform. Och så ska vi se hur vi kan använda detta i filterkonstruktion om 5 minuter. Så 5 minuters paus. Okej, då fortsätter vi. Så med hjälp av bilinjär transform så har vi nu sett hur vi kan översätta diskret frekvens till kontinuerlig frekvens med den här icke-linjära transformen. Så låt oss se nu hur vi kan använda detta för att översätta en filterspecifikation för ett lågpassfilter i diskret tid till en filterspecifikation för ett analogt filter. Sen kommer vi använda det filterspecifikationen för det analoga filter för att konstruera ett analogt filter, precis som vi gjort tidigare, vart det var Chebyshev eller vad det nu må vara. Och sen så ska vi ta överföringsfunktionen för det analoga filtret och transformera tillbaks med hjälp av en bilinjär transform till överföringsfunktionen för ett diskret filter. Och på så sätt har vi lyckats konstruera ett diskret Butterworth-filter eller Chebyshev-filter eller något annat analogt filter fast i diskret tid. Okej, så hur funkar detta? Så här går det till. Det är en trestegsprocess. Vi väljer först K. Det är den faktorn som vi behöver i vår bilinjära transform. Väldigt vanligt att man ser i böcker att vi väljer K som 2 genom TS, där TS är någon tänkt samplingsintervall. Eller att K kan även skriva att K är lika med 2 gånger FS, där FS är någon tänkt samplingsfrekvens. Okej. Med hjälp av, när vi väl har valt K, så kan vi transformera de kritiska frekvenserna i filterspecifikation. Det vill säga de frekvenser som specificerar de olika banden, passband och stoppband och så vidare, från normerad frekvens till analog frekvens. Och det gör vi med hjälp av frekvensmappningen att lilla omega är K gånger tangens för stora omega delat med 2. Okej. Så det är steg nummer 1.
Så att om vi hade en specifikation för ett diskret filter, så detta är en specifikation för beloppet, amplitudfunktionen, det vill säga vi tar Z-transformen och istället för Z så sätter vi in E uppe till J omega. Och så har vi det vanliga, vi har någon övre gräns, en undre gräns för passbandet och så har vi en övre gräns för stoppbandet. Vi har en passbandsfrekvens och vi har en stoppbandsfrekvens och vi specificerar upp till pi. Så det här är helt enkelt en helt vanlig lågpass-specifikation för ett diskret filter. Så steg nummer ett är att då göra en specifikation för ett analogt filter. Så här har vi amplitudfunktionen för det analoga filtret som är överföringsfunktionen, det vill säga Laplace-transformen utav impulsvaret, där vi istället för S sätter in S lika med J omega. Och det kommer också vara ett lågpassfilter. Men vad kommer det att stå här? Vilka frekvenser ska vi använda och vilka gränser har vi för förstärkningen i de olika banden? Ja, steg nummer ett var att sätta att passbandsfrekvensen för det analoga filtret, lilla omega p, är k gånger tangens stora omega p genom 2. För det är den frekvensmappningen som går från stora omega till lilla omega när vi väl har valt ett värde på k. Okej, och det gör vi samma sak med stoppbandsfrekvensen. Så vi tar stoppbandsfrekvensen, delar den med 2, tar tangens, multiplicerar med k, så får vi ett tal och det kallas för stoppbandsfrekvensen. Så att vi har gått från passband i diskret till kontinuerlig och från stoppband från diskret till kontinuerligt. Så okej, då har vi fixat de två sakerna. När det gäller amplituderna så gör vi ingenting med dem. De bara kopierar vi över. Sådär. Okej, så nu har vi då hittat en gjort steg nummer ett är klar. Och vi har en filterspecifikation för ett analogt filter. Och då gör vi helt enkelt steg nummer två. Och steg nummer två det är att vi realiserar ett analogt filter. Vi väljer en filtertyp. Och sen så använder vi designmetoden för den filtertypen för att hitta en överföringsfunktion för ett filter H, A och S som uppfyller den analoga filterspecifikationen. Så när vi har gjort steg nummer två, då har vi hittat något filter vars amplitudkurva följer den här gröna linjen sig. Och vi ser att den här uppfyller specifikationen, håller sig inom det vita området. Okej. Och nu är det dags för steg nummer tre. Och steg nummer tre, det är att flytta sig från analogt till diskret. Och vi har ju då en överföringsfunktion i det analoga. Vi har, säg våra Butterworth-filter, eller nu, här är ingen Butterworth-filter, det ser ju mer ut som ett, ja det ser inte ut som ett Chebyshev-filter heller. Det är någon typ av filter i alla fall. Hur som helst, vi har ett uttryck för detta som är en kvot av två polynom i S. Och för S här så byter vi ut S mot K gånger Z upp till minus 1 genom K genom Z plus 1. Och då får vi ett uttryck i Z. Och det uttrycket i Z är överföringsfunktionen för det diskreta filtret. Så när vi har gjort detta, steg nummer 3, så får vi en överföringsfunktion. Och den överföringsfunktionen kan vi plotta frekvensvaret för. Och när vi plottar det så kommer det också att uppfylla specifikationen. Nämligen, eller den specifikationen vi började med. Det är garanterat. Någonting som vi ska minnas här är att det är lite slarvigt ritat här, men den orangea kurvan här är inte lika med den gröna kurvan, för vi har en olinjär transformering längs frekvensaxeln. Så i princip om man tar den gröna kurvan så vet vi att den här frekvensaxeln sticker ut till oändligheten. Och den trycker vi ihop som ett dragspel ungefär. Framförallt vid höga frekvenser så att vi får plats med den från 0 upp till pi. Så här i den för höga frekvenser i diskret tid så kommer det se ganska annorlunda ut än för relativt höga frekvenser för analoga filter. Men hur som helst, vi får ändå en filter som uppfyller vår filterspecifikation, vilket var målet med allting förstås.
Okej, några frågor på det? Okej. Filfilter då. Filfilter har ett impulsval som har ändlig utsträckning, eller på engelska finite support. Och det kallas, och om vi har ett impulsval som har finite support, så kallas filter för ett filfilter. Och om de här a-koefficienterna i differensekvationen är lika med 0, så är det här ett filfilter. Och för att se detta, så att om vi sätter in och skulle hitta impulsvaret för det här. Om vi har den här differensekvationen och ska hitta impulsvaret för det, så är det ganska enkelt, eller väldigt enkelt faktiskt. Så att om x utav n är lika med delta utav n, så är ju då y utav n h utav n impulsvaret. Och det får vi helt enkelt genom att skriva utsignalen som en summa från L lika med 0 till N utav BL, och sen så sätter vi in vad insignalen var. Och den var ju delta N minus L. Så, så här var impulsvaret helt enkelt. Och för ett visst värde på N, om vi tittar på den här summan, så ser vi att vi får ut BN utav, för ett fixt N så varierar vi L, och alla termer är noll, förutom då n är lika, förutom när l är lika med n. Och när l är lika med n, så är termen lika med b utav l, som är b utav n. Okay. Så helt enkelt, impulsvaret bestäms utav b-koefficienterna på ett väldigt enkelt sätt. Så att, om man då skulle rita upp det här lite. Så för ett andra ordningens system, så har vi insignal här, utsignal här. Vi har våra b-koefficienter, b0, b1, b2. Och skickar vi in en deltapuls här, så får vi ut impulsvaret här. Och impulsvaret kommer att vara 0 för alla negativa värden på lilla n. Då n är lika med 0, så är det b0. Då n är lika med 1, så är det b1. När n är lika med 2, är det b2. Och eftersom det inte finns något B3 i det här systemet, så kommer det bara 0 för alla n större än n lik, större eller lika med n lika med 3. I det här fallet så 3, 4, 5, så blir allting 0. Så här så ser vi då att vi har 3 stycken nollskilda sampel i impulsvaret. Och för alla andra n så är det lika med 0. Så att det här är ett filfilter. Okej, okay. Är vi intresserade av överföringsfunktionen för detta, så är det Z-transformet av impulsvaret. Och det blir väldigt enkelt. Vi får en ändlig summa här, där istället för Hn kan vi skriva Bn gånger Z upp till minus n. Så det här överföringsfunktionen är väldigt enkel också. Frågor? Okej. Okay. Vi kan bygga nollfasfilter med filter. Och vad är då ett nollfasfilter? Det är ett icke-kausalt filter med symmetriskt impulsvar, och det är ett nollfasfilter. Okej, icke-kausalt, vad menas med det? Jo, det menas att den här summan som tidigare gick från 0 till något värde får också ha negativa koefficienter i detta. Så att om vi har en differensekvation på den formen, så är det icke-kausalt, för att vi har negativa värden på L i summan. Och sen så om det är symmetriskt, det betyder att BL är lika med B minus L. Så för L lika med 2, så har vi, kan vi ha följande exempel. Vi har en koefficient i nollan, och sen så ser vi att B minus 1 är lika med B1, och B minus 2 är lika med B2. Så av symmetri, och så ser vi också att det är icke-kausalt, för att vi har värden på negativa axeln här. Okej, okay. Och om vi då skulle räkna ut vad den här har för överföringsfunktion, så ser vi att överföringsfunktionen är fortfarande Z-transformet i impulsvaret. Och räknar vi på lite grann, så får vi följande form. Och för att räkna ut impuls
frekvenssvaret för detta, så ersätter vi Z med E upp till J omega 0. Och då får man följande uttryck. Där det som står innanför parentesen här är 2 gånger cosinus L omega. Vilket gör att frekvenssvaret, som normalt är en komplexvärd funktion, det vill säga att den har en fas som är skild från 0, är i det här fallet ett reellt värde. B0 är reell, alla BL är reella, cosinus av en reell argument är också reellt, allting är reellt. Och om allting är reellt så är fasen här lika med 0. Men det här var ju icke-kausalt, och sådana filter tycker vi inte om, för att de är inte realiserbara i realtid. De kan funka i andra sammanhang och används också i andra sammanhang. Men är det så att vi ska ha ett kausalt filter, så kan vi göra det genom att helt enkelt tidsförskjuta det här nollfasfiltret. Men jag tänker mig att vi stannar här faktiskt och tar upp den här tråden nästa gång vi träffas. För då kommer vi prata mer om feedfilter, och vi kommer också prata om hur man då vad de har för egenskaper som är bra, vilka egenskaper de har som är mindre bra. Men den stora fördelen med feedfilter är att vi kan bygga filter med linjär fas. Och varför det är viktigt kanske ni redan vet. Om inte annars så kommer vi prata mer om det nästa gång vi träffas. Några frågor innan vi slutar? Inte det. Tack så mycket. Jag är lite orolig för låg närvaro på föreläsningarna här. Okej. Okay. Jag fick här frågor om labbförberedelserna. Okej. Okay. Om du vill så kan du bara aktivera din mikrofon, så kan vi ta det direkt. Annars så får du gärna skicka mig ett mejl eller kontakta mig på något annat sätt. Vad vill du göra? Okej, okay, kör på då. För mig. Ja, jag hör dig. Ja, bra, bra. Jag undrar några saker på de här labbförberedelserna. Det är den här labben som ska vara inne om typ en vecka, va? Ja, just det, den 11 maj. Mm. Mm. Det här avsnitt 3.3, fråga 2. Där man ska ju hålla på och göra filter. Det står om att man ska ta reda på tidskonstant och Q-värde för ett filter här som man får specificerat. Och det står att man ska använda några MATLAB-funktioner. Men de enda som står i ett avsnitt här, de enda jag har hittat, det är de som gör de filtren. Så jag vet inte riktigt hur man ska få fram det här Q-värdet och det här tidskonstanten. Nu ska vi se. Det är avsnitt 3.3 och fråga. Ja, det är avsnitt 3.3 helt enkelt i labben. Ja, precis. Jo, men för det första så när man gör det här den här konstruktionen då, så får man ju ut poler och nollställen. Eller hur? Ja. Så att om det är batterier, Chebyshev eller någonting sånt där. Den kan beskrivas på lite olika sätt. Antingen som de här täljare och nämnare polynom, eller också så kan den beskrivas med hjälp av poler och nollställen. Av de poler och nollställen så finns det ett polpar som är det som är dominerande. Och det är det som ligger närmast J omega-axeln. Så det, givet poler och nollställen, så kan man enkelt hitta vilka poler som är närmast J omega-axeln.
Ja, det har jag gjort. Ja, bra. Okej. Okay. Mm. Och då vet du ju vad Q-värdet är för dem. Hur? Ja, det står ju i kursboken till exempel eller på föreläsningar. Att om man då har ett polpar, två stycken poler, så kan man skriva om det som ett andra ordningens polynom. Ja, ja. S-kvadrat och sen så är det... Ja, då är det som står vid S-termen då, ett genom typ. Ja, inte, det är ju omega 0 genom Q som står koefficienten framför S-termen. Precis. Och omega 0 i kvadrat är ju det som står, det är konstanta termen i... Ja, omega 0 kvadraten. Ja, just det. I, precis. I, och så är det omega 0 genom Q framför S-termen. Mm. Och då får man lösa ut Q på det sättet. Precis, precis. Ja, och den här tidskonstanten? Ja, om man då går tillbaks lite grann här så har ju det att göra med hur snabbt vad ska man säga, impulsvaret eller avtar med tiden, eller man kan även titta på stegsvaret. Så att här har du, jag tänker mig att om du tittar igenom hur tidskonstanten är definierad i LabPM. Vi har inte pratat om det här på föreläsningarna, för det första. Det finns ju i det här avsnitt 3.1, då skulle man ju ta reda på några tidskonstanter. Men det är ju, då har man ju upphört till några saker. Ja, just det. Precis, precis. Men om du tar, om man tänker sig så här, tänk så här. Du har ju det dominerade polparet. Och du vet polynomet för det. Det är s kvadrat plus det här omega 0 genom q, ja. S plus det. Ja. Om du gör en invers transform på det så kommer du se att det blir av formen e uppe till minus någonting t gånger en kosinus eller en sinus. Ja. Och det är exponenten i exponentialen som är bestämmer tidskonstanten. Mm. Så man ska typ invers Laplace transformera det här polynomet man får? Ja, precis. Exakt. Och så får du titta på den exponentiala exponenten till e upp. Det står, kommer det bli e upp till någonting gånger t. Mm. Ja. Och det där någonting är relaterat till tidskonstanten. Ja, då är det realdelen av det. Och den bör vara negativ då. Och då är det... Ja, positiv. Ja, just det, precis. Så här, realdelen för polerna kommer att bestämma tidskonstanten. Genom, ja. Ja, exakt. Ja, hej. Hej, David. Jag har en till fråga. Jag bestämde tidskonstant på ett annat sätt. Jag vet inte om det funkar så, men kan man plotta stegsvaret till filtret och sen avläsa där när stegsvar har nått typ 63% av det här steady state-värdet. Är det ett sätt att få ut tidskonstanten? Det är ett sätt att få ut det också. Lite mer approximativt då, för att här så frågas det ju efter... okej. Vänta. Jo, men det stämmer. Det kan man också göra. Så att den här... matematiska metoden som jag beskriver hur den dominerande polen i filtret beter sig. Om man gör som du tänkte dig, att titta på stegsvaret eller impulsvaret för det, då får man även inverka från de andra polerna, och de kommer att göra en viss skillnad, fast det är den dominerande polen som bestämmer mest, så att säga. Det är därför som det är dominerande. Så att egentligen din metod är ju den som är närmast vad heter det, definitionen på tidskonstanten för filtret. Så att så kan man göra också. Men om man då gör det matematiska så kommer du se att det blir väldigt likt. Okej. Okay. Ja. Nu vet jag inte om jag lyckades beskriva det väldigt väl då. Men den matematiska metoden tittar bara på det dominerande polparet och räknar ut tidskonstanten utifrån det.
tittar man sen på stegsvaret och försöker se okej, hur snabbt avtar det här eller hur snabbt konvergerar det, så kommer man också få inverkan av de icke-dominerande polerna. Men i och med att de icke-dominerande polerna är då inte lika dominerande förstås, ja, så kommer de ha mindre påverkan på slutresultatet. Man får ungefär samma. Ja, okej. Jag förstår. Yes. Yes. Jag hade bara en liten fråga om också hur man ska redovisa det här, hur man ska skicka in det. Det är ju några frågor här där man ska rita upp grejerna i Matlab. Jag brukar skriva på papper för att jag är mest bekväm med, jag är inte så duktig på att skriva formler och så. Ska de med de här bilderna? Ja, om det efterfrågas bilder så ska du ju med bilder. Så det bästa är ju att du printar ut det. Och har du inte en printer så gör en PDF av den då. Och sen så fotar du eller liksom skannar dina handskrivna lösningar. Och det bästa är ju då att försöka klistra ihop alla de här PDF-erna till en PDF. Mm. Så men det funkar på det. Funkar bra. Man behöver inte skriva det här i LaTeX. Det nej, behövs inte. Nej. Yes. Några andra frågor om labben eller något annat? Nej, det var allt för mig i alla fall. Okej. Okay. Ja, tack. Ja, vad bra. Men då stänger vi ner shoppen för idag. Så får ni lycka till med alla förberedelser och så hörs vi om någon vecka, är det väl? Ja, tack. Hej. Okej. Okay. Ha det bra. Hej. Hej.